Hej, välkomna till en fullspäckad vinylsingel video. Och det är bokstaven P den här gången. Och jag har ovanligt många singlar att visa er. Men det är en hel del goda grejer kan jag säga. Vi kör igång med en gång med The Pogues Fairy Tale of New York, som har blivit en jättestor jullåt senaste åren. Eller, det har nog varit det ganska länge. Fantastisk. Med Curtis McCall på sång. Nästa svensk grej. Ett band som ligger mig mycket varmt om hjärtat. Det är ett band från... Är det Degerfors? Jag tror det är Degerfors. Det är The Pinks med sin Det är sommar. Jag tycker att den här är mycket bättre än Det spelar ingen roll, som är deras första singel. Och det är sådana där tråkig som är likadan på båda sidorna. Men det är en jättebra låt. Jag kan berätta, The Pinks var ju ett band med barn som sattes i... Nej, det sattes inte ihop, men de upptäcktes av Bert Karlsson. Och de gjorde ett omtalat framträdande i nöjesprogrammet Rassel. Och det var där de slog igenom över en natt. Nu blir det franskt. Edith Piaf med Milord. En himla god låt. Nu blir det inte franskt, men det här är från Beneluxland. Det är på franska i alla fall. Det är Plastic Bertrand, Toute Petite La Planète, heter den här låten. Den finns även i en annan utgåva. Så här ser den ut. Samma singel, olika omslag. Och det är en annan B-sida att se här. På den här heter den C'est la rock'n'roll. Jag kan inte franska överhuvudtaget. Och här heter den Super Cool. Jättebra låt. Bob Hund har gjort en cover på den här. Den heter typ Min lilla planet eller något. Svenskt. Pontus och amerikanerna. Om du går hem. En fantastiskt bra poplåt. Lite vemodig, men väldigt, väldigt vacker. Från 92 var det visst ifrån. Den här köpte jag på Ginza i min ungdom för 1 krona. Kostade den då. Köpte den typ 95 eller någonting. Då kunde man köpa LP-skivor för några kronor styck och singlar för 1 krona styck. En låt som heter Mammy Blue med Pop Tops. Fantastisk låt det här. Kan verkligen rekommendera den här låten. Nästa blir något, en jättestor artist som tyvärr inte finns med oss längre. Prince, When Doves Cry. Makalöst bra låt. Det går liksom inte värja sig från den här rytmen och hur jäkla svänger den är och hur jäkla bra den här låten är. Nu kommer en superklassiker från 60-talet. Mitt exemplar är lite tråkigt. Det är någon som har tejpat ihop det med en ful tejp. Procol Harum, A Whiter Shade of Pale. Den är alltid med i när det röstas om de bästa låtarna genom tiderna. Då är alltid den här högt upp. Men det är ett mästerverk. Nu kommer något riktigt nice. PIL, eller Public Image Limited, med This Is Not A Love Song.
finns inte mycket att säga om det här förutom att det är en makalöst bra låt. Lite hiphop. Public Enemy med Shut 'Em Down. De är stilbildande inom hiphopen. Det var ett av de första riktigt stora hiphopbanden där. Nu blir det norskt. Jag har inte haft så mycket norska artister i den här serien. Men det här är någon som jag tycker i alla fall har en jättefin visa. Det är Alf Preussen med Lille vackra Anna. Kanske den första låten jag lärde mig spela på gitarr. När jag var 13 år, tror jag det var, så köpte mina föräldrar ett hus in i en skog. Och vi flyttade dit. Och då hade jag min dator och tillbehör nerpackat någonstans. Så att det fanns typ bara en gitarr i huset som var någonting att intressera sig för. Och då lärde jag mig spela gitarr då, istället för att sitta vid datorn. Och den här Lilla vackra Anna är den första jag lärde mig spela. En jättevacker låt. Ett av mina absoluta favoritband. Det säger jag ganska ofta, men det här är ett av dem som jag har gillat så länge de har hållit på. Det är Pet Shop Boys. Och det här är nog min favoritsingel med låten Rent. Och Pet Shop Boys är också väldigt berömda för att ha fantastiska B-sidor. Och B-sidan på den här är I Want a Dog. Och den är nästan lika bra som A-sidan. Just det. Det här har jag gjort lite spännande. Jag har faktiskt kvar en biljett här från... Kan jag visa den om det syns igenom? Från lördag 25 januari 2000. Det är alltså 22 år sedan. Snart 23 år sedan. Så var jag och såg Pet Shop Boys i Globen. Pet Shop Boys är synt kan man säga. Och ett annat syntband som jag tycker väldigt mycket om på P. Ett svenskt band. Det är gruppen Page från Malmö. Och den här låten heter Som skjuten ur en kanon. Och Page består av Eddie Bengtsson och Marina Shevchenko. Och Marina var senare med i Vacuum och BVO, alltså Bodies Without Organs, med Alexander Bard och Martin Rolinski, kan det heta så? Kanske? Nu blir det goda grejer här. Robert Palmer med Johnny and Mary. En popdänga som heter duga alltså. Konstigt omslag. Det är liksom bara kort på vatten med lite text över. Nu blir det mer franskt. Vanessa Paradis med Choule Taxi. En jättehit på mitten av 80-talet. Hon var väldigt, väldigt populär. Hon blev senare ihop med Lenny Kravitz. Jag vet inte om de är ihop fortfarande. Nu ska jag visa min absolut, absolut första skiva jag köpte. Och det är Bengt Pegefelt med Kuppebergvisan, alltså Fönt jag en kurv. Köpte jag typ 1981, eller något i den stilen. Och den är fortfarande kvar. Spelat den otroligt många gånger. Den har en bra B-sida där också faktiskt. Kan rekommendera till er som har singen. Popsnöre Rock heter B-sidan. Mer svenskt. Det här är ju en riktigt bra grej. Perssons pack med 1000 dagar härifrån. Och på den medverkar ju, förutom Perssons pack, även Jakob Hellman. Den legendariska artisten som var känd för att bara ha släppt en enda skiva. Tills han gjorde det för, vad är det, ett år sedan nu va? Släppte han sin andra skiva. Den här skivan
tusen dagar härifrån. Om man har CD-versionen av Jakob Hellmans första platta, alltså inte första pressen men andra pressen, så finns den med på den här, på Jakob Hellmans skiva. Nu kommer det lite lugnare, lite juligare tillgångar här. En kvinna som heter Siv Pettersson. Låt mig få tända ett ljus. Hon gör den så himla fint den här. Så jag var tvungen att ta med den. Nu kommer det ett filmsoundtrack till en film som jag såg när den kom på bio i Sjuntorp, som heter Utanför Trollhättan. Där hade vi vår egen biograf i ett Folkets hus som visade bio på söndagar. Och då kostade det 10 kronor att gå på bio. Och det är Ghostbusters. Med Ray Parker Jr. Jag fullkomligt älskade filmen. Och jag minns att vi kom 5-10 minuter för sent in i filmen. Så vi missade liksom förtexter och sånt. Men den var bra ändå, filmen. Nu kommer en av musikhistoriens allra största artister. Jag får nog säga att jag tycker att den är lite överskattad. Inte dålig, men lite överskattad. Elvis Presley. Med på EP:n It's Now or Never. Och på den är också Separate Ways, Don't Be Cruel och I Need Your Love Tonight. Dessa fyra kanonlåtar på den här. Och något som är roligt, det är att på baksidan här så finns det ett kort på något sätt. Jag vet inte om det är beställningsuppgifter och sånt där. Va? Nu gick Google-assistenten igång här. Men det är i alla fall skivmagasinet i Trollhättan som sålde den här. Och det är en sån här legendarisk skivbutik. För han hade jättemycket bootlegs på 70-talet. Och åkte faktiskt fast för att ha sålt bootlegs. Så polisen gjorde en razzia där och tog mängder av skivor. Men den i alla fall sålde den skivbutiken. Men jag känner han som hade den skivbutiken. Och jag funderar på att bjuda in honom som gäst till Rosa rummet. För att han är så jäkla rolig och har så mycket roliga berättelser. Jag ska göra det. Det blir någonting efter nyår. Jag ska snacka med honom. KG, om du ser det här. Jag vill jättegärna ha med dig som gäst i min serie med gäster i Rosa rummet. Då kör vi nästa. Det är Primitives med låten Crash. Förbannat bra poprock, eller vad man ska kalla det. Svänger något helskotta. Nu blir det svenskt. Lena Philipsson från 1987. Jag är inget jättefan sådär av henne, men jag tycker hon är bra. Hon har gjort mycket bra grejer, men jag har inte så mycket. Men på B-sidan av den här singeln så är det en förbannat bra version av låten Teach Me Tiger. Och den är väl egentligen mest känd för att hon gjorde något tv-framträdande med den i något program. Det borde jag ju kunna utan till, men jag kommer inte på det just nu. Där Sven Volter sitter i en stol och blir åtrådd av Lena Philipsson. Finns säkert på YouTube. Så att, och den här Teach Me Tiger är från 1959 faktiskt. Det är en jättegammal låt. Den skrevs inte 59, men det spelas in 60-61 någonting. Och den kan jag ju rekommendera. Och vad heter hon nu då? Ja. Det ordnar sig. Ni kommer hitta det. Den är ännu bättre än Lenas version. Men Lena gör den jättebra. Nu kommer något jättegammalt, ett svenskt. Det är Edvard Persson. Med låtarna från filmen Kalle på Spången. Och Kalle på Spången är väl kanske hans största hit.
Och även lite grann från ovan är med. Och det är också en av hans största hittar. Och det är Lasse Dahlqvist som har gjort båda två. Han var ju väldigt berömd för 80 år sedan. Nej. 90 år sedan. Och Lasse Dahlqvist är även känd för att vara... Han är släkt med Håkan Hellström. Nu kommer lite singer-songwriter från 60-talet. En grupp som från USA som var väldigt populär. De heter Peter Paul and Mary. Och det här är en EP med, som går under namnet Lelle Deserteur. Och den innehåller bland annat The Times They Are Changing med Bob Dylan som är jättebra. Den här gör de skitbra. Så det här är en bra EP med dem. Med en väldigt bra grupp. Och jag har lagt upp ett klipp eller en video från en konsert när de spelade i kanske Toronto i Kanada 1983. Och den finns inte utgiven på DVD eller VHS. Och den är ett av mina absolut mest sedda klipp på Rosamannen-kanalen. Och jag får i princip 5 av 7 dagar i veckan får jag kommentarer och på den videon. Den är väldigt populär. För det verkar inte ha släppt så mycket videos och sånt med dem. Men det sändes på SVT då, en konsert från 83. Och den hade vi inspelad. Så det är kul när man kan lägga upp något sånt. Och det är kul också att SVT översatte alla låtarna till svenska. Så de textade varje mening de sjöng så stod det textat. Sånt gör de inte längre. Men det är roligt. Nu kommer annan filmmusik här. Det är Turtles. Från 1990. Och det är gruppen Partners in Crime. Med sin låt Turtle Power. Och den ser ut så här på baksidan. Jättebra. Skitbra låt. Nu kommer en låt från Chess. Musikalen Chess som Björn och Benny. Och Tim Rice gjorde. Och det är Elaine Page. Med sin Nobody's Side. Svulstig ballad. Som är för jävla bra alltså. Chess-musikalen är så makalös. Nu blir det synt. Nu är det inte jättemycket kvar, men nu blir det synt. Så kallad space-synt. Proxion heter de här. Space Guards. Det låter typ som Koto, Laserdance, något åt det hållet. Det är väldigt likt. Köpte för 1 krona på Ginza, typ 94 kanske, 95. Nu kommer en lite speciell skiv här med Alla Pugacheva. Ni kanske minns den här kvinnan som Jakob Dahlin väldigt gärna ville ha med i Jakob Stege, en rysk kvinna. Jaha, ursäkta. Men i alla fall, så här ser singeln ut. Det är alltså en bara en singel med ficka så här. Det är en promosingel. Den såldes aldrig i butiker. Den har väl gått ut i någon radiostation eller något liknande. Och det är låten Superman. Och den här låten har även The Pinks gjort en cover på. Men jag tycker att Alla Pugacheva's version är lite bättre. Det är bättre arrangerat. Det är inget jättefel på The Pinks version, men den här är bättre. Nu blir det indiepop från 2003. Ett band som jag var väldigt förtjust i för 20 år sedan. När jag hängde på indiepopklubbar och man festade ganska mycket förr i tiden. Men det är ett band som heter Paris. Och låten heter Streetlights. Så ser den ut. Skitbra band, Paris. Alltså, kolla in de här. De hade ett par hits som spelades på radion ibland, liksom. Sådär, det var allting faktiskt. Nu tänker jag visa lite grejer som jokrar.
som jag tycker är roliga, men kanske inte superbra liksom. Men det första är ett svenskt indie-rock, eller indie-pop, från 1988. Push Twangers heter det här bandet. Tycker de är rätt bra ändå faktiskt. Men de är inte tillräckligt bra för att kunna hamna bland mina favoriter. Och här är ju något jättekonstigt. Det är någon eller någon som kallar sig för Pomvänt. Och låten heter Stormvarning och slå 90 000. Det är mysig musik. Det är inte superbra. Det är inte superdåligt heller. Men en väldigt, väldigt ovanlig singel. Mera svenskt. Pluxus. Synt. Experimentellt elektrosynt musik kan man väl säga. Tidigt 2000-tal. Och nu blir det en märklig skiva här. Pepsodents sagoskiva. Det är två stycken sagor. Och även instruktion om hur man borstar tänderna. Nästa, jag får nästan ta och... Nej, jag vet inte om jag behöver... Jo, jag får nog nästan täcka över här. Det är lite snuskigt. Det är ett band som heter Pansy Division och låten heter Touch My Camel. Touch My Joe Camel. Joe Camel är ju kamelen som gjorde reklam för Camel-cigaretterna. Och det här är någon slags homoerotisk musik, eller homomusik. Gay pop, eller vad man ska kalla det. Och det är även en cover på den här av Pete Shelley i The Buzzcocks. Homo Sapien finns med på den här singeln. Skitbra. Skitbra version av Homo Sapien. Det var allting som jag har. Tack så hemskt mycket för att ni kollar. Och jag kommer ju lägga ut den innan jul. Ja, jag lägger ut den innan jul. Ha en underbar julafton. Och jul och gott nytt år och sådär. Och glöm inte bort att kolla på mina videos på Rosa rummet och mina teasers för Rosa mannen. Ha det underbart. Vi hörs. Hej!